prinsessan Liv och Kai Virell. De avslutar kvällens tävlingar här på Färjestad. Lauri Mikkola tränar sjuåringen efter Comet's Tail. Och gör som så att vi tar en liten kort intervju på banan, så får Kai berätta vilken feeling du hade när mållinjen passerades. Jag hade lite feeling att jag hann dit, men jag var inte helt säker. Jag kör inte så mycket här, så att det är lite olika där, men lite feeling hade jag, men som sagt var inte säker. Med små marginaler blev det om i ledningen. Sedan fick man vänta på turen. När kände du att den skulle komma? Ja, det såg ju inte så ut. Och Björn är ju skicklig. Han gjorde ju allt för att hålla mig kvar. Men då stannade Morgans häst invändigt. Så då hade han inga att välja på heller. Bjud oss på nästa vinnare som Kai Widell kör. Det brukar jag ha klart för dig. Ja, jag brukar ha det. Men jag kör en lite intressant häst imorgon faktiskt. First on time. Vi tar det som ett tips. Kör försiktigt hem. Tack.